Idag ska vi snacka svenska småbolag som rapporterat varför kapitalmarknadsdagar och hur man undviker att somna under dessa. Sen såklart varför Core EPS är idioti. Det är torsdagen den 6 november och du är varmt välkommen till Börslunch. Prata om. Vi har med oss idag inga mindre än Christian Brunlid, förvaltare på Handelsbanken, och Jon Hyltner, förvaltare på Pareto Asset Management. Väldigt kul att ha er här. Elin är väldigt exalterad eftersom du är mycket småbolag. De ligger med en Elin nämnde kapitalmarknadsdagar. Det är en sån här kapitalmarknadsdags bonanza-vecka, eller vad säger man? Väldigt många. Innan vi går in på dem som har varit, några av dem, vad är bra och mindre bra med kapitalmarknadsdagar? Det är ju sällan det blir några jättestora rörelser eller stora estimatförändringar. Jon, din reflektion kring det? Men generellt så är det är ett bra sätt för bolagen att belysa affären, affärsmodellen, svara på frågor som kanske uppkommit under det senaste året med exponeringar med olika segment, och sen framförallt att trycka på om de har en ny strategi, någon strategiförändring som är viktig, då ha möjlighet att förklara den tydligt och också för oss investerare att ställa frågor så att man förstår riktningen som bolagen vill ha. Christian, vad tycker du? Ja, exakt. Nej, men du kommer direkt från det nu. Ja, precis. Jag har varit och lyssnat på Volvo Cars då. Nej, men det är ju ett jättebra sätt för management att samlas och liksom lever vi som vi lär och liksom staka ut riktningen lite grann. Jag brukar säga det ungefär som man själv när man träffar kunder. Liksom, gör jag det jag berättar för kunderna att jag gör det inte, och förhoppningsvis så gör man det då. Så att jag tycker det är ett bra upplysningstillfälle. Sen råkar det vara väldigt många på en gång nu så man hinner inte gå på alla. Men det är som ni säger, det brukar ibland bara bygga upp lite förväntningar i marknaden inför en kapitalmarknadsdag. Att nu ska man höja finansiella mål eller någonting sådär. Så att kursmässigt så brukar vi bara äga en aktie innan kapitalmarknadsdag. Sen blir det lite antiklimax och var det inte mer så här och så går kursen tillbaka lite grann. Inte alltid, men ganska ofta. Jag pratade om bland annat MTG inför deras kapitalmarknadsdag, att just den skulle vara en trigger för aktien. Det blev väl lite fallet också. Jag undrar hur man undviker, som jag sa, att somna under de här liksom, väldigt, väldigt långa dagarna med liksom, föredrag som pågår i 1 timme och sen lite paus. Trånga rum, dålig luft, tas tillbaka till skolbänken. Så hur håller man vaken? Eller hur ser de till att hålla en vaken? Mycket kaffe. Sen kan man alltid kolla på kurserna på telefonen. Nej då, men det gör det. Men de får smyga in lite fina bilder och lite såna små cliffhangers så att man håller sig vaken. Nej, jag tror det är viktigt för bolagen att man inte har kapitalmarknadsdagar i onödan. För det är ganska många som kommer lite slentrianmässigt att vi ska ha en varannat år, och så gör vi det. Så tar man in en konsult, jättefina bilder och ingenting nytt kommer fram. De är meningslösa i mitt tycke. Då är det mycket bättre att man kan ha ganska lång period emellan om ingenting har hänt. Och så har man någonting när man verkligen behöver belysa någonting. Exakt. Bra, vi kommer återkomma till det, Elin, med lite nyheter. Lite nyheter först, för Fabege får en ny vd i form av Bent Ostad. Han sitter då sedan tidigare i styrelsen för Fabege och varit vd för norska fastighetsbolaget Norwegian Property. Rekommenderar att vi har på fn.se där man kan läsa mer om det här. Sen ska man nämna att Astra inte rör sig så mycket på rapporten idag. Man slår förväntningarna något men höjer och inte prognosen. Det verkar vara lite motvind som väntas i 4:e kvartalet. Men nu kommer vi då till det här med Core EPS som jag bara skrivit att det är just idioti, och det är ett citat från Jesper Norberg. Så nu ska du få förklara. Jag slängde ut med det i morse, men jag har ju faktiskt följt Astra i väldigt länge. Och jag tror de har kört Core EPS varje kvartal i minst 20 år säkert. Och alla bara tar det liksom EU-poster på i princip varenda rad i resultaträkningen. Kvartal efter kvartal efter kvartal. Men man värderar alltid utifrån Core EPS och inte faktiskt underliggande EPS. Jag känner, då är det ju en del av verksamheten. Varför ska man kalla det för Core EPS? Och varför ska man titta på den siffran om det bara upprepas kvartal efter kvartal? Har du någon reflektion kring det? Nej, men jag håller med. Vissa bolag använder det väldigt frekvent och då kan man verkligen ifrågasätta. Och vissa är lite mer liksom någon gång ibland och då är det lite att justera för det. Men det finns ju andra bolag, med Trelleborg hade ju många år alltid någon engångspost som man skulle justera för och, liksom, och till slut så tyckte man att det där ska man inte justera för. Så att, men det är väl ett sätt för management att liksom lyfta upp, försköna det man gör helt enkelt.
Ja, jag blir lite störd och just att marknaden bara köper rakt av och det där P-talet ska utgå från det här. Men enough ranting, eller vad säger man? Ja. Sen jag tänker att vi ska nämna också Camurus som initialt var ner någonstans runt 7% efter man har då sänkt intäktsprognoserna på grund av då lägre intäkter från försäljning av ett läkemedel i USA jämfört med vad man tidigare trodde, men också förseningar i allokering vad gäller statlig finansiering av liksom, behandlingskliniker i Storbritannien tyckte jag var lite spännande. Nu är aktien bara ner 4-5%. Så att minnas där. Ska vi gå över till kapitalmarknadsdagen och titta på veckans kapitalmarknadsdag? Jag tror vi har en bild som illustrerar hur kalendern har sett ut. Tisdag, onsdag, torsdag. Idag är det New Wave, Elux Professional och Volvo. Och vi har haft mycket. Jag vet inte, vad ska vi börja? Vi kan några reflektioner från Volvo. Du kommer direkt härifrån. Ja, exakt. Nej, men det är alltid spännande att lyssna på Volvo Cars. Det är ett stort bolag, svenskt Sensen, det berör många på något sätt. Och det är klart att men de försöker ju liksom förklara sin strategi. De har ju haft en period flera år med väldigt mycket investeringar i infrastruktur, alltså fabriker, sådana här megacasting och nya modeller, och nu ska de ju liksom börja skörda lite grann på det. De har ju också haft flera år problem med vad man ska göra ju en datamodul då i bilarna som man ska använda. De har lagt väldigt mycket pengar på det, och det var en orsak varför XC90 blev försenad 2 år, för man fick inte ihop den här datan. Nu är man väl igenom det, så att det är väl bra bevis på det. Och sen jobbar man ju väldigt mycket med sin huvudägare Geely, att få till synergier ytterligare framöver vad gäller inköp och sådär. Så att man har en del bra poänger tycker jag, som jag berättar. Ska man säga, den stora triggern framöver är ju den här nya modellen EX60 som ska presenteras den 21 januari nästa år. Den är de ju väldigt hårsade kring, och de satte upp en tabell där de här nya modellerna från Audi, BMW, Mercedes, deras liksom prestanda, och sen så hade de en kolumn med sin EX60 då. Man fick inte se någon siffra, men de hade en stor smiley på den. Så de var nog ganska nöjda, för de var nog säkert lite nervösa inför att BMW och Mercedes skulle presentera sina motsvarande modeller. Och när de väl fick se de prestanda så blev det en big smiley från Volvo. Så vi får se. Så det är väl, den kanske är väldigt bra, vad vet jag. Den ska väl vara rimligt prissatt och sådär i alla fall då, så att de ställer väldigt stora förhoppningar till den. Hur stor vikt lägger man vid att de säger att ebit-marginalen ska vara över 8%? De sätter ingen tidsangivelse. Nej, precis. Man hade ju ett mål så sent som tidigt i år då, på 7-8%. Och nu, så den skrotar man efter Q1-rapporten, och nu kommer man tillbaka lite, kan man säga. Men man har inget datum när det ska ske, men riktningen är åt det hållet i alla fall. Så att jag tycker det var en bra update. Jag höll mig vaken hela tiden faktiskt. Fina bilder och kul att höra management och så här prata om vad de gör. Så det känns väldigt samspel tycker jag. Men som sagt, det är den här nya modellen i januari då som jag tror är en viktig trigger, och hur snabbt man får ut den. Volvo har en historik av att det tar lite tid innan modellerna kommer ut på gatan. Men i det här fallet så hoppas att den kommer ganska snabbt, att vi kan se den. Jag tror en smiley är framgångsreceptet till att hålla folk vakna. Fanns det några smileys i Hexpools presentationer? Nej, och Hexpools CMD var väl kanske åt det sömnigare hållet. Så där fick man anstränga sig lite i perioder. Men det var ändå väldigt intressant. Jag tror bolaget är i ett lite intressant läge. Men den främsta takeawayen från den, i mitt tycke, var att man faktiskt sänkte sitt marginalmål till ett spann 14-16%, tidigare på 17%. Och min tolkning av det hela är att strategin nu kommer vara mycket mer tillbaka mot vad man hade efter spin-offen från Hexagon, när Georg Brunstam var där en lång period och man förvärvade och konsoliderade inom gummi-compounding eller rubber-compounding. Och nu vill man göra samma resa fast inom det som heter TPE istället, som också är en typ av plast. Och det finns jättebra möjligheter. Och jag tror det här marginalmålet har hämmat dem tidigare, för det finns väldigt få bolag i det segmentet med de marginalerna. Så de måste köpa bolag med lägre marginal om man vill driva tillväxt. Och det är ändå det viktigaste för alla aktier, är ju vart vinsten tar vägen. Så det är helt okej om marginalen kommer ner lite, tycker jag, om man på det sättet kan förvärva sig till tillväxt. För att organiskt få en hög tillväxt i Hexpool från den basen man har nu blir väldigt, väldigt svårt. Så då, om man vill driva aktieägarvärde, så antingen då använda de här jättestarka kassaflödena till att köpa tillbaka aktier och göra det år ut och år in, och det kanske kan ge 10% per år, men det är ju mycket mer långsiktigt
hållbart att göra det genom att konsolidera den andra delen också. Så det tror jag kommer ske. Men noterade att 3 bolag kom med nya finansiella mål de här och 4-5 kom med oförändrad, bekräftade, upprepade eller som Aleima sa, det är inte rätt timing att ändra målen. Så det var lite blandad. Ja. Är det rätt timing att ha en CMD då? Ja, det är väl så efter rapportperioden. Alltså, det är mycket osäkert. Men rapportperioden har ju varit liksom präglat mycket av osäkerhet. Så det kanske finns en poäng att ha CMD och ändå berätta hur den underliggande businessen ser ut, tänker jag. Ska vi lämna kapitalmarknadsdagarna och titta på rapportörerna? Det är ganska många idag faktiskt. Vi kan titta på hur aktierna har rört sig. Det är både grönt och rött. Vi konstaterar att Harvia är den stora vinnaren idag. Och då måste vi nästan visa en kursgraf som visar rörelsen de senaste 3 kvartalen. Det är ju verkligen enorma kursrörelser på deras rapporter. Varför är det? Affären har blivit mycket mer lampig än man trodde den skulle vara. Mycket efter USA-marknaden beter sig lite annorlunda. Så där har det varit väldigt stora slag. Man har haft en del försäljning som går in till där man fyller på lager hos kunderna. Så det har blivit mycket mer volatil försäljning. Och det är svårt för analytikerna att pricka rätt. Så ena kvartalet har de legat alldeles för optimistiskt och sen andra för pessimistiskt. Och sen så är aktien inte speciellt likvid. Så när det väl blir förändringar så då blir det lite större rörelser. Tyvärr, det är jobbigt. Men det här kvartalet var ju bra tillväxt. Bra tillväxt, nästan 20% ungefär organiskt. Vilket är ju väldigt bra. Och man ser också att här i Europa att det börjar komma igen. Här är det ett helt annat spel jämfört med Nordamerika. Här finns det lång bastukultur, bra penetration på bastu. Så det är mer en cykel, mycket kopplat till flytt och bostäder. Och där ser det ut som att det blir lite bättre också. New Wave går också bra. Ja. Men alltså, vad man kan konstatera tycker jag ett antal rapportperioder tillbaka är att kursrörelserna blir lite väl stora ofta. Och jag brukar nästan säga att det är en faktor 2-3 på revideringarna. Igår kom ju Storskogen med en rapport till exempel och prognoserna går väl upp 3%, men aktien var upp 10-15 någonting sånt där. Va? Och det finns många andra exempel, även på nedsidan, nästan mer på nedsidan att man går ner med. Så att det är lite dålig underbetyg till marknaden tycker jag, att man reagerar så mycket på rapporterna. För så mycket ändras inte i fundament. Men det är också ett tecken på den här osäkerheten. Lite ja, det är det. Och dessutom är det väldigt många som är påkopplade på börsen och alla möjliga aktörer. Så att man tar ut svängar. Man har lärt sig att man kan ta ut svängarna. Går en aktie bara upp 3% på 3% upprevideringar, då ska den upp mer. Liksom. Så att, kortsiktigt i alla fall. Så att men det är lite trist tycker jag att det blir så stora kurser. Så det är nästan för bolagen livshållet att rapportera för att man får sig ganska ofta. Och då ökar ju liksom förväntningarna på nästkommande kvartal om det är en bra rapport nu. Så får de här rörelserna som du har i Harvia till exempel, att det blir de här enorma svängarna. Sen kan vi kanske över tiden, om det blir kursrörelser för stora, så skulle man kunna tänka sig att vi kan utnyttja det över tiden. Att går det upp för mycket så säljer vi och så är vi nöjda med det och motsvarande. Så att över tiden kanske det är bra för oss som förvaltar, men det är lite, just där och då så är det lite... Är det vi ser då i New Wave som är upp ganska mycket idag? Jag tyckte att rapporten var väl helt okej. Den var väl inte revolutionerande och man är fortfarande en bit ifrån marginalmålet på 20%. Ja. Men man stiger kraftigt idag. Vad tankar om rapporten? Ja, nej, men det var ändå hyfsat mycket bättre än väntat. Det var en engångspost man måste ta bort. Och jag tror också i och med att det har varit lite blandad leverans. Jag tror man kan ta... Det är helt fel att jämföra New Wave med Storskogen, men det är en del rapporter där, som har kommit nu där jag tror förväntansbilden hos analytikerkåren var en sak, men sen har investerarna varit lite oroliga för att det har kommit missar i närtid som man kommer ihåg som har kostat mycket. Då blir det en lättnad som då gör att kurserna rör sig mer än förtjänt. Men här var det ju bra organisk tillväxt. Och det är ändå en konsument som är svår. Sen höll marginalen upp bättre än väntat också. Och det är ganska bra jobbat för konjunkturen är fortfarande rätt tuff. De gör stora satsningar i sin verksamhet som drar pengar nu med utbyggnader här och där. Så nu har ju New Wave också varit lite slag i rapporterna, men ändå hyfsat motiverat tycker jag.
Nej, vi såg det i kursen där, det var ju nästan som Harvia, det var ju ner förra kvartalet och så upp i Q1 och så här ganska kraftigt. Så att det visar väl också att det är inte så lätt att styra bolagen och alla tariffer och hit och dit. Hur ska man managera och beställa och hantera lager och allt vad det är för någonting sånt där. Så att det är en utmaning för alla bolag. Då blir det så här extra slagigt. Är ni rädda för successionen i New Wave? Med Torsten som en väldigt utpräglad och duktig vd och har lett det här bolaget framåt under alla år. Ja, han verkar vara full av energi måste jag säga. Jag följer honom på Facebook och han reser ju jorden runt och är hur glad som helst med det. Så det här har man ju funderat på i typ 20 år men han hänger sig kvar. Ja, nej, jag tror man krattar för det i god tid innan. Så jag tror det kommer dröja ganska många år innan han kliver av vd-stolen. Går han säkert upp och blir ordförande skulle jag gissa. Och då har man nog en väldigt bra plan framför sig. Så den går jag inte sömnlös över. Nej. Vad hade vi för andra stora rörelser idag, Elin? Vi hade Skanska ner 5-6% på en rapport som det var lite lägre tillväxt. Han var inte jättepositiv till USA, gjorde en nedskrivning men ingen jättedramatik ändå. Det var liksom inte en gigantisk avvikelse som det sällan är i bolag som Skanska och Securitas också för den delen. Nej, ibland är det svårt när man ser siffrorna, hur ska aktiemarknaden reagera? Och det är klart att när aktien går ner då trycker man på de lite sämre sakerna i rapporten. När hade den varit upp 2% så hade man hittat bra argument för det då. Men det är klart att orderingången och nedskrivningen var väl det negativa den här gången. Då, Men annars var ju siffrorna liksom. Orderstocken är kanon, book-to-bill är bra. Marginalen i byggverksamheten är helt okej. Kris i Skanska direkt. Nej. Annars tycker jag att det varit generellt lite positivt tolkningsföreträde under den här perioden. Visst, några dåliga rapporter har fått stryk, men en hel del har fått lite, kanske mer än de förtjänat. Eller i alla fall slår med 3-4% och aktien är upp som du sa, några gånger mer än revideringarna blir. Det är väl det vi har sett i många av serieförvärvarna som jag tänker vi ska komma tillbaka till. Men vi kan väl först prata lite om NET också. Lite kort bara. Det är ingen dramatisk förändring i aktien. Den har inte varit på börsen så länge. Därför är det kul att titta på. Men det var väl en helt okej rapport som det ser ut. Bra topline. Fantastisk kostnadskontroll ska jag säga och växer och ingen marginalpress i den affären de håller på med. Så jättebra. Så att prognoserna kommer komma upp. Nu tror jag att aktien var ner lite grann i den här. Ja, den är ner. Jag vet inte hur mycket aktier som omsatts. Men... Och de flaggar för den nordiska bostadsmarknaden så det gjorde Skanska också för den delen. Ingen överraskning. Nej. Och utlåningen var bra ändå. Ja. Sen kan man ju alltid fundera vad ska hända framöver. Jag menar, när ska EQT sälja fler aktier? Det är en sån här aspekt som man kan fundera på om man är köpsugen nu om man ska vänta lite kanske om det går. Eller då sitter Christian och väntar. Nej, vi har ganska mycket aktier. Vi var ju ankarinvesterare i noteringen. Så att, men det är rent taktiskt kan man ju fundera. Jag tror att det här bolaget kommer att vara en alldeles utmärkt investering på många års sikt. Så att egentligen kan man ju köpa nu också och må bra längre fram. Men då är det ganska skönt att få avsluta det här segmentet att det inte rör sig så mycket i den aktien. Det är liksom... Får vi säga, Dan är ung. Ja. Har du gissat det? Ja, exakt. Men du nämnde serieförvärvarna. Precis. Vi satt ju och var jätteoroliga här i Q2. Ja, herregud, vi hade ju ont i magen. Vi bjöd in specialgäster som skulle förklara varför serieförvärvarna går så dåligt. Men nu kommer bra Q3 från de flesta av dem. Och du får berätta vad vi ser på de här graferna, men det pekar uppåt. Ja, det här är organisk försäljningstillväxt kvartal mot, eller så år över år för de kvartalen vi har haft här nu. Och då kom man från en period där 21 när alla hade väldigt bra tillväxt och mycket av det var i pris. De här bolagen är fantastiskt bra på att höja pris och sen har det sjunkit ner där. Men det är väldigt tydligt att det är ganska många kvartal där trenden är på väg åt rätt håll. Och egentligen vill jag med den här bilden inte direkt prata om serieförvärvarna utan jag tog dem för att det är ju massa dotterbolag i varje bolag. Så det är en bred industriexponering. Så den fångar upp ganska bra den allmänna konjunkturen Norden, Europa. De har inte speciellt mycket USA-försäljning de här bolagen. Och det är ett jättepositivt tecken att det här taktar på. Och man har ju gått och väntat på att försäljningen och efterfrågan ska ta fart. Och det ser ut som att det gör det. Så det är en konjunkturspaning igen. Har vi sett samma bland de stora industribolagen? Ja, grafen om man tar Atlas, Sandvik, Alfa och gör ett snitt på dem så är det väldigt lika. Och det rör sig åt rätt håll. Och jag tycker också när man lyssnar till
till bolagen att utsiktskommentarerna är relativt positiva nu och betydligt mer positiva än tidigare under året. Min känsla i varje fall. Nicke, du håller med? Ja, nej, fullständigt. Jag som svensk småbolagsförvaltare är jag jätteglad att Sverige verkar ju ticka på lite bättre. Vi har ju sett BNP-siffror som faktiskt vädrar morgonluft. Och prognoserna just nu ser ut som att Sverige ska ju vara ledande vad gäller BNP-växt i Norden nästa år. Då. Och vi ser ju också tecken i rapporterna, inte minst som konsumentdrivna bolagen, att konsumenterna har vaknat till liv. Det sa till exempel Storskogen igår som jag lyssnat på, att deras konsumentbolag växer bra just nu. Så att det ger ju förhoppningar om framtiden tycker jag. Så att Sverige har ju vi har haft några tuffa år där konsumenten var försiktig och sådär. Så vi behöver att den kommer igång. Och jag tror egentligen att det här är fördröjd start på det som egentligen började vid den här tiden förra året. För det var relativt likartat, om jag kommer ihåg rätt. Att bolagen såg lite mer ljust på framtiden. Marknaden började bli lite bättre, men sen kom ju tarifferna i april och drog mattan under fötterna på folk och det blev väldigt osäkert. Och så tappades efterfrågan igen. Men nu tycker jag det är lite liknande signaler och får vi inte någon ny tarifflik event som förstör marknadsefterfrågan så tror jag verkligen vi är på väg tillbaka. Men samtidigt kan man väl ändå säga vad gäller tarifferna att hade man sagt i april att rapporterna skulle se ut så här i Q3 så är det ingen som hade trott på den. Alltså, tycka vad man vill om tarifferna men det har inte blivit så himla dramatisk effekt. Människor skrek högt om hur hemskt det var men det har egentligen inte blivit så. Nej, den stora, det är en faktor absolut, men sen är ju valuta, alltså kronförstärkning mot dollarn har väl kanske haft större betydelse på prognosen om man tittar revideringar i år då. Jag tar med mig att vi är tillbaka på banan. Ja, och gör mig väldigt glad. Ja, och jag tror också det här du nämnde om revideringar, det är så otroligt viktigt för vart kurserna tar vägen på kort sikt. Det är den enskilt viktigaste faktorn. Och ser man på inledningen av året så är småbolagsindex vinster nerjusterade med kanske 20% jämfört med januari. Så det har ju verkligen varit några rapportperioder när det varit svagare än väntat. Valutan gör sitt till. Men efter den här rapportperioden så kommer nog snarare prognoserna röra sig lite uppåt. Och utsikterna för nästa år ser förhållandevis positiva ut. Ett småbolagsår som 2021, det ser jag fram emot under 2026. Vi får se. Ja, det vore kul. Famous last words. Imorgon är vi tillbaka igen. Då är Per Börjesson med och Jonas Eklund från Cicero. Helt rätt. Och då ska vi prata lite aktieåterköp och annat smått och gott. Stort tack för att ni tittat. Som sagt, 11:45 imorgon igen. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.